allihopa, det var Susanne här igen. Nu tänkte jag göra en till sån video. Och den här gången tänkte jag göra en cover på en svensk artist, Molly Sandén. Jag har sjungit en cover på en av hennes låtar tidigare faktiskt, men det här är en av hennes nyare låtar. Den heter Rygg mot rygg. En del av er har säkert hört den, en del andra har förmodligen inte gjort. Så ja, nu kör vi! Så du bokat taxi för en timme sen. Vad kommer i vägen? Verkar inte åkt den. Skriver våra delar, börjar om igen. Jag vill inte vara den som sätter mera press. Fyra år på tid, dricker vinet för mig själv. Speglar mig fast i någon när du kommer hem. Och så sitter bryr mig, men du vet det känns. Ja, du vet det känns. Hur det bränns. Rygg mot rygg, mot världen alla tittar på. Rygg mot rygg, tyder inte samma nu som då. Rygg mot rygg, har vi aldrig skulle sova så. Rygg mot rygg, du ska aldrig sova, aldrig sova. Rygg mot rygg. Sova, rygg mot rygg. Mina kläder flyttar till en vän. Jag behöver tänka, du behöver längta. Samma gamla kläder, vi börjar om igen, om igen. Du har letat lyssna för så länge sen. Stockholm känns så ensam, jag vill inte åka hem. Sänk i hela flaskan på att danska för mig själv. Dansa genom dimma tills det inte känns. Men du vet det känns, hur det bränns. Mot rygg, emot världen alla tittar på. Rygg mot rygg, tyder inte samma nu som du. Mot rygg, som vi aldrig skulle sova så. Rygg mot rygg, vi ska aldrig sova, aldrig sova. Rygg mot rygg. Och ju mer man gör någonting så blir man ju bättre och bättre efter ett tag. Och underlättar ju lite om man är musikalisk då, som jag är. Blir lite lättare då. Men självklart, jag tror att alla kan säkert lära sig saker om de verkligen vill. Men i alla fall, så om ni tyckte om det här och så likea den här videon så skulle jag bli jätteglad. Och kom gärna med några fler förslag på covers jag kan göra, som ni vill höra. Och kommentera här nedan som vanligt. Och ni som är nya på min kanal, välkomna. Och gå gärna med i det Susanne Squad-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan har gjort det. Och tryck på den lilla klockasymbolen nedanför så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar något trevligt och intressant som jag gör. Och ja, det var väl allt jag hade för den här videon.
Vi syns i nästa video. Tack så mycket för att ni tittade. Tycker om er allihopa. Hej då!